Välkommen till denna instruktionsvideo från SolarEdge. I denna video kommer vi att introducera två nya funktioner i monitoreringsportalen. Panel för översikt av anläggningar och grupper. För att starta loggar du in på SolarEdges monitoreringsportal. Kolla in panelen med anläggningsöversikten högst upp på sidan. Panelen ger en översikt över hela din flotta av anläggningar med mätetal för prestanda och varningar. Om du vill visa energiproduktionen för en viss tid väljer du tidsperioden i rullgardinsmenyn. Till vänster på sidan kan du kolla på panelen för olika filter med flera alternativ för att snabbt sortera och hitta de data du behöver. När du väljer en anläggningsgrupp i rullgardinsmenyn kommer översiktspanelen längst upp automatiskt att visa data för denna grupp av anläggningar. Om du vill hantera din flotta mer effektivt och gruppera flera anläggningar tillsammans använder du funktionen Grupper. Om du vill skapa en ny anläggningsgrupp klickar du på Hantera grupper längst ner i rullgardinsmenyn. Ett pop-up-fönster öppnas med en lista över anläggningsgrupper. Klicka på Lägg till grupp högst upp till höger i pop-up-fönstret och skriv sedan namnet på gruppen. Du kan också byta namn på en befintlig grupp genom att klicka på pen-ikonen eller ta bort en befintlig grupp genom att klicka på X-ikonen bredvid gruppnamnet. När du har skapat en ny grupp stänger du pop-up-fönstret. På huvudsidan går du till listan över anläggningar och markerar de anläggningar som du vill gruppera tillsammans. Sen går du högst upp till höger på sidan och klickar på knappen Åtgärd. Om du klickar på Lägg till grupp så öppnas ett nytt pop-up-fönster med listan över de grupper du skapat. Markera den grupp du vill lägga till de valda anläggningarna i och klicka sedan på knappen Tillämpa. Om du vill ta bort anläggningar från en befintlig grupp går du till listan över anläggningar på huvudsidan och markerar de anläggningar du vill ta bort. Gå högst upp till höger på sidan och klicka på knappen Åtgärd. Välj nu Ta bort från grupp. Pop-up-fönstret öppnar listan över de grupper du skapat. Markera den grupp som du vill ta bort anläggningarna från. Klicka sedan på knappen Tillämpa. Nu när du har sett hur man använder dessa mycket användbara nya funktioner kan du utforska dem i SolarEdge monitoreringsportal. monitoring.solaredge.com